Hej allihop. Jag heter Eva Johansson och jag bor i Urshult. Urshult ligger 5 mil söder om Växjö, ganska nära Blekinge-gränsen. Då tänkte jag spela en vals efter Gunnar Holmstedt från Malmö. Och den kallar han för Bondvalsen. Tyvärr så vet jag inte så mycket om Gunnar, men han lär ha hållit på att bygga träskofioler. Det är ju så. Försöka spela polska efter John Henninger, vi får höra.